Varför är du aldrig pik, din bög? Han är topp. Men okej, vart fan är han ens? Det är fortfarande ingen i pik här, alltså. Herro. Jag tror han är fittan, ja. Alltså, jag gör det sådär. Så går han fram. Promis. Vit. Gå fram en gång till. Bara en halv gång till. OPA! NEJ! Vad gjorde du där? Jag har på SM One Click! What? Matte! Ja, jag såg. Jag du gör fin på det där, annars slår jag dig i ansiktet. Han på B. Någon blåste mig någonstans. Ja. Han på B sköt ett diggskott och träffade två.